Har du några extra skott med det? Yes. Får du mina sista. Perfekt. Varför kör vi med just de här? Förutom att det är en ripa på kartongen. Nej, men det här är ju en blypatron med 6. Och det är då storleken på hagel. Och sen är det 32 grams laddning. Och det innebär då att det är då 32 gram med hagel. Mm. Och 6 är ganska små. Så hade du tagit 32 grams fyror, då hade det varit färre hagel. Men kralligare. Ja, men kralligare. Ja. Men då, nu får du ett tätare mönster. För du behöver inte ha mer hagel än så. Alltså mer bly. Tyngre. Nej, de blir ju ganska lättskjutna. Ja, det har vi sett när man sa, men jag tror det träffar. Då kanske det bara är ett hagel som är, har träffat också. Exakt, och då vill man hellre ha en tätare träff. Just det. Ja! Går du?